så samlar vi den här, vad vi känner nu, och så lägger vi det som är ett juvelskrin vi har i hjärtat. Där vi förvarar alla såna här fantastiska kraftminnen. Så kan vi ha det där och så kan vi öppna där och ta fram det varje dag när vi vill. Ska vi ha en liten upplevelse nu? Plats allihopa. Vi har lite mer stolar här om det behövs, så det ska lösa sig. Ja. Hörrni, varmt välkomna. Mitt namn är Arne Öberg och jag är kommunalråd för Socialdemokraterna. Det här mötet är arrangerat av oss socialdemokrater och med mig har jag... Jag heter Sara Koka Salam och är också oppositionsråd för Socialdemokraterna här i Solna. Jag är i Hagalund väldigt ofta, och speciellt på chili masala. Man kan säga att vi har lite teknikstrul här ikväll. Vi hade tänkt visa lite bildspel, men tekniken är inte riktigt på vår sida. Men alla bilder vi har tänkt visa finns i de här broschyrerna, mer eller mindre. Vi öppnar en restaurang i Vattentornet. Vattentornet i Hagalund har länge legat i dvala. Men nu är det dags att väcka liv i det. Föreningen har hyrt tornet i 20 år. Om vi backar tillbaka till 1880-talet, då är vår bild att här var mer eller mindre bara en liten tallkulle. Då var det ju vildmark här. Det sprang hjortar och rävar och grävlingar. Men 10 år senare, då håller man på att bygga upp den här stadsdelen. Man styckar då av tomter. Så gamla Hagalund som det kallas. Det var fantastiskt här med en massa villor som var som Pippi Långstrump-hus, de flesta Villa Villekulla-hus. Vi ska också säga att det var en slags kåkstad, det var rätt mycket fribyggarkänsla. På 1800-talet började järnvägar att byggas över hela Europa och också i Sverige. Och här går järnvägen norrut. Alla tåg som ska norrut i Sverige passerar här. Och då borrades det här just i berget här i Hagalund för att bygga järnvägstunneln. Och vad som hände var att grundvattnet försvann då för alla som bodde i de här fantastiska snickarglada husen. Och det är också startskottet för att man tar ett ännu större gemensammare ansvar. Man investerar i ett vattentorn. Och anlitade arkitekten Ivar Tengbom. Han var modearkitekt, arkitekt à la mode. Han har ritat bland annat Konserthuset i Stockholm. Ivar Tengbom var med i ett engelskt frimurarsällskap som kallades för Soul Shelter. De byggde hus som man hör på namnet Shelter for the Soul, skydd för själen. Så det här huset är alltså byggt i klassisk frimurarstil. Vi ser den välvda bågen över dörren, riktad mot öster, riktningen här, ingången, precis i enlighet med lagar och regler. Så är det byggt som ett chakragubbe, kan se det. Det är rotchakra, andra chakrat är ateljérummet, tredje chakrat ser man ju tydlig navel på tornet. Där har jag mitt stora rum. Så är det då hjärtchakrat och så lungorna och tredje ögat. Och sen är det då kronchakrat som är kopparkupolen.
Så 1945 då sätter man mer eller mindre byggstopp för Hagalund. Då tillåter man inte att man bygger vidare på stadsdelen. Och 20 år senare påbörjas rivningen. Och då ingår Hagalund i det så kallade miljonprojektet. Och den gamla kvarteren fick ge vika för det här nya bygget. Och det blev våldsamma protester. Därför målades de här husen blå. För att det inte skulle störa mot himlen. Och då började det här platsen kallas för Blåkulla i folkmun. När vi river någonting gammalt så måste arkeologer få komma in och titta. Och det gillar inte byggherrar, kan jag tala om. För det kostar pengar. Men 6 månader fick de på sig att vara här och kunde konstatera att här har legat en bosättning som var antagligen jämnårig med Birka, eller till och med äldre, det vill säga 1000 år gammal bosättning. Så de stenarna från den gamla bosättningen användes för att bygga tornet. Och så finns det 14 stycken såna här akupunkturstenar runt tornet. Jag kallar dem akupunkturstenar. Det är ett nervsystem. Och då brukar jag gå runt här och knacka på dem så här. Då känner jag hur tornet reser sig. Vi pratar med lite olika byggherrar. Den utmaning jag tror det finns med vattentornet är att du har högst upp kvar en väldigt stor vattencistern. Det är ju de nedre delarna av tornet man idag använder. Men så sent som idag har Sara och jag talat med en byggaktör och de såg inte det som en omöjlighet. Som portvakterskan här har jag ju nyckeln till tornet. Och mitt jobb är ju att bjuda in vackra och underbara, magiska människor. Och nu menar jag inte vackra som på toppmodell, utan vackra i själ och hjärta. Att bjuda in människor hit som kan mötas här. Umgås, prata, sjunga, trumma, dansa. Det är högt i tak. Det är 8 meter högt i tak i det här rummet. Och det visar också att här kan tankarna sväva fritt. Och vi kan mötas hjärta till hjärtat och behöver inte hålla någon särskild mask eller pokerface. Utan vi kan vara precis naturligt oss själva. Alla människor på jorden, oavsett var vi bor eller vad vi har för färg på huden eller kön eller ålder, så finns det allmänmänskliga. Vi vill alla ha mat förstås. Vi vill alla att det ska vara bra för våra barn. Och egentligen vill alla ha fred. Och mitt jobb här är också att berätta om att människor har inte alltid levt i krig. En gång i tiden så var det fred på jorden. Och det är det som är så viktigt att komma ihåg idag i våra dagar nu. När det är så mycket vapenskrammel överallt. Och här inne möts människor då från hela världen. Jag har haft schamaner och magiker här från USA, från Ryssland som har stått här och skakat hand. Här inne är alla lika, jämlika, lika mycket värda som kommer. Jag jobbar på att lokalt integrera häxan som en naturlig ingrediens i samhället. Det är ingenting vi behöver vara rädda för. Det är ingenting som är särskilt läskigt. Utan det är snarare kreativt. Det är fullt med roliga saker som man kan hitta på. Så alla barnen här i Hagalund är uppvuxna med att ha en häxa i sitt torn. Och de känner mig. Och de vet att det är en snäll häxa här i tornet. Och här inne får de väsnas. Och det är inte många ställen kanske barn får väsnas på det sättet som de kan väsnas här. Jag kan också se det som ett konstnärsprojekt. Jag är häxkonstnär. Så här i tornet skapar jag ett tredimensionellt konstverk som är organiskt. Och alla människor som kommer in här blir en del i den här installationen som är här. Och när människor kommer in här och känner att det är så högt i tak
så är det som att det är någonting som släpper in i människor. Och de vågar vara öppenhjärtliga. Och alla härliga, spännande möten har jag samlat i Tornets gästböcker. Men det är också loggbok. Så här har jag samlat i alla år jag har varit portvakterska i Tornet. Alla människor som har varit här och hälsat på har fått skriva in sig. Och om jag någon gång känner att det blir tungt eller jobbigt så får jag väldigt mycket hjälp från de osynliga världarna. Från mina arbetsgivare, förmödra och förfädersandarna, som också har Tornet som mötesplats. Att få vara en del av det här konstnärsprojektet är ett stort privilegium.